Så hej och varmt välkomna till det här seminariet arrangerat utav tankesmedjan Futurion. Vi har gett det här samtalet rubriken AI från teknik till verklighet. Rebecka Prentell heter jag och kommer fungera som samtalsledare här idag och jobbar till vardags på Futurion som projektledare när jag inte läser ledarskap och ledning på Försvarshögskolan. Det här är en fantastisk liksom, kombination av världar. Och AI-utvecklingen. Nu i november så är det 2 år sedan ChatGPT lanserade den här första storspråkmodellen som verkligen hade ett enormt genomslag. Och AI gick för många av oss från att vara något ganska abstrakt till att plötsligt finnas i fickan, i telefonen. Och att det var liksom tillgängligt på ett helt nytt sätt. Men vad har hänt då på de här 2 åren? Hur ser verkligheten ut idag på arbetsplatserna? Vem är det som har tillgång? Är det verkligen alla som har tillgång? Ser vi några skillnader mellan olika kön, åldrar, bakgrund? Och framtiden, den är ju fortfarande formbar. Hur vill vi att det ska bli med de här verktygen i framtiden? Så, och som tur är så är det inte bara mig. Ni ska behöva lyssna på den här ungefärliga timmen som vi har på oss. Utan vi har tagit in några riktiga experter på det här området. Vi har dels Marcus Weissenbilder, undersökningsledare på SOM-institutet. Som ska få presentera alldeles strax deras insikter och data. Vi har också Nina Rapp som är affärsområdeschef för Modern Work på Microsoft. Och vi har Per Nolander, förste vice ordförande på Sveriges Ingenjörer och Ann-Therese Enarsson, vd på Tankesmedjan Futurion. Så det kommer bli fullspäckat verkligen och jag ser mycket fram emot att höra våra panelister. Och vi kommer börja hos Marcus och SOM-institutet. Jag välkomnar dig upp. Ja. Och du ska få presentera nyckelinsikter då ur eran rika flora av kunskap och tankar, datapunkter. Absolut. Så varsågod, scenen är din. Tack för det. Ja, jag heter Marcus Weissenbilder, är undersökningsledare på SOM-institutet. Jag tänker för de av er som inte känner till SOM-institutet, jag vet inte riktigt vad ni har för bakgrunder här i rummet. Så tänkte jag ska lite kort berätta om vilka vi är, vad vi gör. Vi är ett forskningsinstitut vid Göteborgs universitet som i 40 år har gjort mätningar av opinion inom samhälle, media och andra typer av frågor. Om ni har fått de här tjocka pappershäfterna i brevlådan med massa frågor där det kommer massa påminnelser så kommer det säkert från oss. Vi grundades 1986 och som sagt vi har mest mätt frågor om politik och medier och sånt. Men vi har också fått upp ögonen för det här med AI och vi har för första gången gjort en mätning på det här med AI. Vilka är det som använder AI? Vad tycker folk om AI? Hur tror man att det kommer utvecklas framåt? Ja, det man kan ha med sig är att den här datan som ni kommer se det är baserat på SOM-undersökningen 2023. Så den är ungefär 1 år gammal. SOM-undersökningen 24 är ute i fält just nu så vi kommer snart ha ny data. Men det kan vara värt att ha med sig just när det kommer till användningen och sånt att kan ha förändrats lite på det här senaste året. Det rör sig väldigt snabbt det här med AI. Det sades till mig att jag skulle gå lite snabbt igenom det här med metod, att alla kanske inte tycker en CAT-metod är lika kul som jag tycker att det är. Men vi hade i alla fall en svarsfrekvens på 49%, vilket i de här sammanhangen är väldigt, väldigt högt. Det är i stort sett bara vi och SCB egentligen i Sverige som når upp till det här. Så om ni ska lita på opinionsdata, jag är lite färgad, då tycker jag att ESOM-undersökningarna, det är liksom, ni kan lita på det. Men varför har vi då kollat på det här med AI och opinion? Jag är ju statsvetare, samhällsvetare. Varför är det här intressant för oss? Mina ögon för det här öppnades egentligen 2017 när det kom en studie från 2 forskare, Frey och Osborne, som visade att runt 50% av alla jobb skulle kunna gå att automatiseras inom 20 år. Väldigt hög siffra. Ni får tänka på det här 2017, så det är innan det här med ChatGPT och stora språkmodeller och så vidare. Det kom viss kritik mot den här studien, men det är ändå en väldigt hög siffra på väldigt kort tid. Det har kommit fler studier sedan dess, bland annat McKinsey undersökte här. De hittade innan ChatGPT lanserades igen att ungefär 22% av alla arbetstimmar skulle kunna gå att automatiseras.
Efter lanseringen av ChatGPT kom de fram till att det är 30% av alla arbetande timmar. Det här är väldigt mycket. Vi vet sedan tidigare inom samhällsvetenskaplig forskning att förändringar på arbetsmarknaden, om det är offshoring, om det är automatisering av fabriker som har skett under tidigare årtionden, det förändrar politiska åsikter, attityder. Det gör att folk beter sig på ett annorlunda sätt, att de röstar på andra partier. Vi har ju det amerikanska valet där det har pratat mycket om Rust Belt, det har pratat om nedstängda bilfabriker och så vidare. Så det här är väldigt relevant för oss som är samhällsvetare också att följa och vara i framkant på. Det finns fåtal studier på det här med AI och opinion. Det här är ett väldigt, väldigt nytt fält. En studie från 2021 av Chang fann att det var kvinnor och de med lägre socioekonomisk status som är mer oroliga kring AI, som inte litar på det lika mycket, som kanske inte använder det lika mycket. Och därför kände vi att det är dags att det här undersöks på ett bra sätt i Sverige också. Så jag kommer redovisa ett antal frågor för er som är baserade på den senaste sommarundersökningen, där det finns frågor om man använder AI, vad man tycker om det och så vidare. Men om vi börjar med att bara kolla på användningen. Det ni ser här, som sagt 2023, här är det vilka som har använt en AI-chatbot i sitt arbete. Så det är inte allmän AI-användning, det är just i arbetet och just en så här chatbot. Och det finns ett antal spännande saker man kan se här. Det kanske inte är så oväntat, men det är de med hög utbildning, det är de med hög månadsinkomst och det är framför allt de som är yngre som använder det i sitt arbete. Här kan man ju tänka att många av de som är yngre när de svarar på frågan om arbete tänker sina studier också. Vi vet sedan tidigare att det är många studenter som använder ChatGPT och andra typer av de här modeller när det kommer till studierna. Det är just nu, för mig som är vid universitetet, så är det konstant fall av forskningsfusk som man vill anklaga det för. Det är något som man diskuterar hela tiden. Vad är fusk? Vad är inte fusk? Vi ser också att det är fler män än kvinnor som använder de här AI-chatbottarna. Inte jättestor skillnad, men det är ändå statistiskt signifikant. Vi som har ställt frågor sedan 1986, vi såg väldigt, väldigt liknande trender när det kom till när internet började introduceras. Vi följde det under alla år och det är väldigt liknande till vilka grupper som först tog till sig AI. Forskningen visar på det här. Liksom, det är de som är högutbildade, högre inkomst, ofta unga, som tar till sig olika tekniker snabbare. Men vad tycker man då om AI? Just här jag pratade om att jobb kommer försvinna, att marknaden kommer förändras. Så vi ställde en fråga där vi frågade om 30 år, det är en lång tidshorisont. Tror du att jobb som ditt främst kommer utföras av människor eller av robotar och AI? De höga, mörka staplarna ni ser, det är de som tror att det är AI, eller de som tror att det är människor som främst kommer utföra jobben. Men de som låga, ljusgråa staplarna är de som tror att människor kommer utföra det. Så det ska vara tvärtom här. Nej, förlåt, det ska inte vara tvärtom. Det var jag som blev förvirrad. Det är rätt som det. Ja, och det ni ser här, det är väldigt likt det jag visade innan med användningen. De som är högutbildade, jag tror 67% att människor kommer fortsätta utföra deras jobb. De som är höginkomsttagare tror 71% att det är främst människor som kommer fortsätta utföra deras jobb. Det ni ser här är, det summerar inte till 100 här. Det är ganska många som är osäkra, jag har kodat bort dem här, så här är det bara de liksom som har en åsikt i den här frågan. Och det är något som återkommer när man frågar om AI. Folk är väldigt osäkra, de vet inte riktigt, det är väldigt höga andelar. När vi frågar om andra frågor kopplat till politik och så vidare, då har folk väldigt tydliga åsikter. Man vet vad man tycker om skatter, man vet vad man tycker om miljö. Men teknik, AI, robotar, det är något där man känner att man kanske inte har kunskapen att uttala sig riktigt. Men det finns ändå några saker som är intressanta att se. Ni ser bland 16-29-åringarna. Jag tror mer än en femtedel att om 30 år så kommer robotar och AI främst att utföra deras jobb. Det här är ju den gruppen som är allra längst kvar på arbetsmarknaden som har mer än 30 år. Och där är det då en femtedel som tror att deras egna jobb kommer de inte kunna utföra. Och där finns en utmaning för politiker och för samhället om det här nu skulle bli sant då. Vi kollar på samma fråga men uppdelat på inom vilken sektor man arbetar i. Och här tycker jag det blir riktigt spännande. Ni ser allra högst upp här, administration och kundtjänst. Där tror vart fjärde person att robotar och AI kommer ta över deras jobb. Det är en hög siffra. Det här är också något som vi ser i medierapporteringen om det här. Man pratar om call centers, man pratar om andra typer av administrativa grejer som man gör i Excel eller PowerPoint. ChatGPT och andra sådana här LLM-modeller, de kommer ta över det här. Och det verkar också som att de som jobbar inom det här, de känner igen det. De ser att det är liksom deras jobb inom administration, kundtjänst, det här riskerar att försvinna.
Vi ser också näst högst upp här har vi tillverkning, transport. Det är också något som det pratas mycket om, det här med självkörande bilar. Den här första studien som jag visade på, som visade att hälften av alla jobb skulle kunna försvinna, den pratade mycket om transportsektorn. Självkörande bilar, vi har Elon Musk och så vidare. Det här är en väldigt stor sektor i samhället och också något där det potentiellt i alla fall finns stor risk att det här kommer försvinna och att de som jobbar i det känner redan av det här. Allra längst ner, utbildning, hälso- och sjukvård. Vi har lärare, vi har läkare, vi har det mänskliga mötet. Det här är ju något som man också pratar om, att det här kanske kommer bli ännu viktigare för människor att göra. Och de som jobbar inom det känner sig ganska säkra. De kommer nog kunna fortsätta inom sitt yrke även i framtiden. Men låt oss gå vidare och kolla på vad folk faktiskt tänker och tycker om AI. Här har ni massa härliga gråa staplar i olika toner. Vi har ställt flera olika påståenden om AI. Vad man tycker och tror om AI. Så låt oss gå igenom dem en efter en. Ni ser här längst till vänster. Om AI är en större risk för samhället än en möjlighet. Och om AI är ett hot mot mänskligheten. De allra högsta staplarna, ni ser där 29-31, är de som inte har någon uppfattning, som inte riktigt vet. Men vi ser att det finns en ganska tydlig, i alla fall en statistiskt signifikant säkerställd större grupp som tror att AI är en större risk för samhället än en möjlighet. 39%. Medan 32% inte tror det. Det är statistiskt signifikant. Den här gruppen är större. Och ännu mer så på om AI är ett hot mot mänskligheten. En ganska tillspetsad och hårt påstående. Här är det 37% som håller med om påståendet att AI är ett hot mot mänskligheten. Det här är ganska stort ändå. 32% tror det inte. Men ändå det finns en övervikt i de som tror att det är ett hot. Och när vi kollar på lite mer ekonomiska indikatorer. Kommer AI medföra stor ekonomisk utveckling? Det här är också ganska tillspetsat. Det är inte ekonomisk utveckling överlag, utan det är stor ekonomisk utveckling. Här tror 35% det. Och det här är spännande. Man tänker att AI är ett hot mot mänskligheten. Att det är en större risk för samhället än en möjlighet. Men man tänker också att det kommer medföra stor ekonomisk utveckling. Det kan vara svårt att få ihop de här delarna. Inte minst när vi kollar på det sista påståendet här. Om AI kommer skapa fler jobb än det tar bort. Och det tror folk inte. Här har vi 42% tror inte att AI kommer skapa fler jobb än det tar bort. Bara 21% tror det. Så det är paradoxalt här med AI. Man tror att det kommer medföra stor ekonomisk utveckling. Men man tror inte att det kommer skapa fler jobb än det tar bort. Och man tänker också att det är ett hot mot samhället. Det finns många spännande aspekter av det här och vi kommer kolla vidare på det här. Ni ser som sagt i väldigt höga andelar som inte har någon uppfattning. 45% med det här med stor ekonomisk utveckling. Vi har försökt i nyare studier nu att ta bort några av de här ingen uppfattning-alternativen. Få tvinga folk in och ta ställning. Det finns olika åsikter om man ska göra det i enkäter eller inte, men jag ska inte gå in på det. Och en sista grej som jag ska visa för er här. Och det här är spännande just eftersom vi har Microsoft och vi har Sveriges ingenjörer här. Så tycker jag det här är väldigt kul och hoppas vi kommer kunna prata lite om det här. De två graferna ni ser här. Det är om man tycker det är ett bra förslag att öka regleringen av AI. Och det är också om man har förtroende för att teknikföretagen som utvecklar AI gör det ansvarsfullt. Och här finns väldigt mycket att säga. Jag känner att min tid kanske börjar gå ut nu, men jag ska försöka och hålla det kort. Det här med om det är ett bra förslag att öka regleringen av AI, det tycker 56%. Och som ni ser, jag har brytit ner det på några olika grupper här. Vi har kön, vi har ålder, vi har ideologi. Jag prövade att bryta ner det på i stort sett alla grupper vi har. Om det är utbildning, om det är inkomst, om det är var man bor, stad, land, allt möjligt. I alla grupper finns det en majoritet som tycker det är ett bra förslag att öka regleringen av AI. Det här är väldigt ovanligt när vi kollar på politiska frågor. Speciellt när det kommer till reglering brukar det finnas väldigt, väldigt tydliga vänster- och högerdimensioner av det här. Visserligen, det är högre på vänster än vad det är på höger. Men det finns en majoritet även bland dem till höger som tycker det är ett bra förslag att reglera AI. Det här är ovanligt och här finns det politiska poäng att hämta skulle jag tänka för den som vill göra en snabb grej av det här. Och lika spännande är det här med förtroendet för teknikföretagen om de utvecklar AI ansvarsfullt. Inom samhällsvetenskapen brukar vi prata om att Sverige, vi har det nordiska guldet i tillit och förtroende. Vi litar på samhällsinstitutioner, vi litar på varandra, vi litar överlag på saker i samhället. Men teknikföretagen, de litar vi inte på. 12%. Det här är väldigt, väldigt lågt. Jag har kollat i alla våra mätningar, alla förtroendegrejer vi mäter och det är väldigt, väldigt få saker där det ligger så pass lågt. Och också att det är lågt i alla grupper. Men något som jag tycker är spännande, det är det här med de klart till höger. Där finns det mer förtroende för teknikföretagen. Kanske har det helt enkelt att göra med dimensioner av folk till höger, har mer tillit till marknaden. Men det är något som vi kommer kolla mer på och utforska vidare för att se vad som faktiskt ligger bakom här.
Tack. Ja, men super. Jättestort tack. Ja. Ja, men en snabb följdfråga här till dig, Marcus. Det är ju liksom tydligt att det här är någonting som ändå det bubblar och det finns starka känslor runt det här. Om du skulle sammanfatta er data, är det mer oro än entusiasm? Och vad grundar sig de här känslorna i, tror du? Jag känner att det är svårt att sammanfatta på det sättet. Det som jag tycker är mest intressant är att det är så pass mycket osäkerhet. I våra dataset har vi ett tusental indikatorer på alla möjliga olika typer av frågor. Och det är väldigt få områden där det överlag är så pass många som säger att de inte vet, att de är osäkra, att de inte vill besvara frågan. Så det är väl det tydligaste jag tar med mig, att det finns väldigt mycket utrymme fortfarande att förändra de här attityderna. Mm. Det finns många andelar att hämta bland de här osäkra, de som inte vet. Så det här att det är en viss övervikt just nu för de som är lite negativt inställda, det är verkligen inte satt i sten, utan det går verkligen att förändra det här och hämta hem attityder. Mm. Ja, spännande. Tack så jättemycket till dig. Du ska få ta plats igen. Då, tack så jättemycket till Marcus. Nu välkomnar vi nästa presentatör upp och det är Nina Rapp från Microsoft som ska presentera Microsoft Work Trend Index. Varsågod. Tack Rebecca. Så Nina Rapp, affärsområdeschef för Modern Work, och kommer som sagt ha lite datapunkter från vår senaste rapport som vi släppte i maj nu 2024. Och den handlade uteslutande om egentligen AI. Våra rapporter, Work Trend Index-rapporter, är stora globala rapporter. Vi släpper minst en per år om pulsen på arbetsplatserna. De senaste åren har det snittat ungefär 3 rapporter per år för att det hänt väldigt mycket. Den här nu hade 31 000 svarande i kvalitativa enkäter över 31 länder. Vi har också tittat på signaler och trender från LinkedIn. Och vi har också tittat på hur våra tjänster som heter Microsoft 365 nyttjas för att kondensera och se vart är vi på arbetsplatserna och vart är vi på väg. Så det är lite kontexten kring rapporten. Den här handlade som sagt väldigt mycket om AI. Det fanns 3 huvudinsikter vi kunde se. Dels så finns det en skillnad mellan vyn från anställda och företagsstrategier. Vi ska titta på några punkterna från de här. Vi ser också att det finns en viss typ av användare eller av dessa tjänster som lutar sig lite framåt och får högre effekthemtagning. Och sen ser vi också just påverkan som generativ AI har nu på vad gäller arbetsplatsen och vem är anställningsbar framöver. Så jag ska dela lite snabba punkter utplockat från den här rapporten. Första är då perspektivet, vart är vi med generativ AI idag? Och då är det spännande att bygga på just SOM-institutet, för när vi mätte det här så kunde vi se att 63% av tjänstemän i Sverige angav att i någon utsträckning så arbetar de med generativ AI i sitt arbete. Det här är 12 punkter efter det globala snittet. En annan datapunkt där vi dock ligger högre är att 86% av svenska AI-användare, de som då använder AI på arbetet i någon utsträckning, tar med sig egna verktyg till jobbet. Man har inte fått sanktionerade verktyg som löser ens behov från sina arbetsplatser och tar då med egna verktyg. Här ligger vi då högre än snittet. Så det är lite vart vi har pulsen med våra anställda, vad de använder. Vill ni ha länkarna till det här? Absolut, så kan ni få hela rapporterna efterhand, för jag ser att det är många kameror uppe här. Jag gillar också data. Så om vi tittar på perspektivet med våra svenska ledare så ser vi att 69% av svenska ledare säger ja, vi vet att jobba med AI, det är någonting som vi behöver, det är en affärsnödvändighet. Men nästan lika många, 61%, är också oroliga för sin organisations förmåga med vad gäller plan och vision för att implementera och faktiskt realisera det här med generativ AI. Och det som är spännande där som vi ser, inte en svensk datapunkt, men globalt så kan vi se att den primära frågan som man står och navigerar, som man tycker är svår, det är effekthemtagningen och vad betyder de här produktivitetsvinsterna för sista raden. Så då tittar vi ju då vidare på den här nästa punkten, vilket är en viss typ av anställd som ser högre effekthemtagning och ROI när man jobbar med generativ AI. Vi kallar dem avancerad AI-användare, AI power user på engelska. Låter bättre. Men avancerad AI-användare, det är de som lutar sig fram. Så det är de som lutar sig fram och säger att vi jobbar med generativ AI minst en gång i veckan.
minst en gång i veckan utmanar sig själv i att faktiskt tänka lite nytt med de här tjänsterna. Det är också de anställda som pekar på högst resultat. Där vi ser att över 90% svar på säger att AI gör arbetsbelastningen mer hanterbar, ger en kreativitetsboost, kan fokusera på det viktigaste arbetet och känner sig mer motiverad. Det är punkterna som kommer ut när man då mäter upplevelsen när man har jobbat tillsammans med generativ AI. Inte specifikt för Microsofts lösningar, någon av de här punkterna, utan det här är agnostiskt. Det finns några punkter vi ser som fostrar fler såna här typer av användare som ser störst effekthemtagning. Den första punkten vi ser, det är om man har en förändringsbenägen kultur inom sitt bolag. Så att de organisationer som är och välkomnar nya tjänster, nya sätt att arbeta, har ledare som också lutar sig fram och frågar: har du tänkt annorlunda i hur du skulle kunna ta in det här nya och göra ditt jobb på ett annat sätt? De ser fler såna här avancerade AI-användare. Och på det temat med ledarna där så ser vi tydligt behov av ledarskapet också. Där det gäller att sätta en strategi men också kommunicera den. Och här är och återigen de svenska datapunkter. 70% mer benägna att ha hört från sin vd om vikten. Varför är det viktigt att arbeta med generativ AI? Vad betyder det här för oss? Vår industri, våra utkomster och vårt uppdrag. Så att en tydlig korrelation med att kommunicera där. Och sen så sista punkten som vi ser, det är den här påverkan på människor. Och AI-kompetens står det här. Vi behöver utbilda våra anställda i att jobba med de här verktygen. För det här är en mänsklig förändring och ett nytt sätt att arbeta på. Vilket betyder att vi då också måste ge våra anställda förståelse för hur tar man sig in i den här AI. Vad betyder det? Hur kan jag göra annorlunda? Och de som investerar i utbildning ser också en betydligt högre grad av avancerade AI-användare. Och på det temat med kompetens och AI, sista perspektivet här med två datapunkter till. Vad det här betyder för vem som är anställningsbar. 65% av svenska ledare i maj, som sagt i år, säger att de inte skulle anställa någon idag utan AI-kompetens. Och nästan lika många, 62%, säger att de hellre skulle anställa mer benägna att anställa en mindre erfaren kandidat med AI-kompetens än en mer senior utan AI-kompetens. Så att vi skiftar verkligen perspektivet här nu på vad är det vi förväntar oss av de anställda. Så vi behöver både utbilda de vi har, men vi behöver också titta på vem är anställningsbar imorgon. Så det finns bra mycket mer datapunkter, men perspektivet är egentligen anställda vill ha generativ AI. Svenska företag har inte riktigt svarat upp och vi har en väldigt hög skugg-IT som det kallas. Man tar med egna verktyg. Det finns de som har lyckats väldigt väl. De utmanar sig själva. De använder generativ AI minst på veckobasis. Det finns mycket att lära av dem. Och vi behöver också ta de här viktiga frågorna av anställningsbarhet nu på arbetsplatserna där vi ser en stor förväntan på AI-kompetens. Och diskussionerna där, vad är AI-kompetens? Så det var lite snabbt om våra rapporter, de senaste datapunkterna. Ja, men tack så jättemycket Nina! Jag har en liten kort följdfråga till dig också. Och det kommer till användarnas behov. Ni har ju tittat här i den här rapporten på specifikt tjänstemännen. Så, till skillnad från SOM-institutet, där är ni med på skillnaden hela befolkningen. Och bland tjänstemännen, vad är det för behov som ni ser som AI är en del i att lösa? Vad är det man längtar efter? Varför går man in och tar med sig de här verktygen? Tack för att du lyfter tjänstemän. Det sa jag inte tillräckligt tydligt. De här siffrorna är ju svenska tjänstemän, även om det stod i texten. Så det finns många saker man efterfrågar och önskar sig från de här verktygen. Den primära som vi kan mäta och se är egentligen kopplat till stressnivån. Att 2023 när vi mätte det här så sa 57% av svenska tjänstemän vi har inte tillräckligt med tid eller energi att hinna med jobbet vi är anställda för. Vi mätte samma sak 2024, men vi fick det inte statistiskt säkerställt för Sverige. Men det globala snittet har gått upp. Vi är stressade. Vi känner inte att vi hinner med. Och om de här siffrorna som vi hade med där också, de här som avancerade AI-användarna. 92% säger att arbetsbelastningen blir mer hanterbar. Mm. Om man bara får säga en sak så skulle jag säga just det här. Vad betyder det för mig? Är den stora, viktiga kraften. Och varför då anställda också tar med sig verktyg till jobbet. Just det. Ja, men tack så mycket för de insikterna. Du ska få stanna kvar här uppe
Så. Och samtidigt så vill jag välkomna Marcus tillbaka och också Per och Antres. Välkomna upp. Så ska vi nu gå in i ett samtal. Nu har vi liksom fått en lång rad med olika datapunkter och fakta i frågan om nuläget, opinionen och så där. Och nu skulle jag vilja att vi går in lite mer på och tittar på tillgången och liksom djupar ännu lite mer i nuläget. Jag tänkte börja med dig, Per. Hur skulle du beskriva nuläget i användandet av AI-verktyg hos dina medlemmar på Sveriges Ingenjörer? Finns det några branscher som liksom sticker ut, som är early adopters, något som där man liksom faller efter? Hur ser det ut? Om man börjar med att sortera bland våra medlemmar, som är 178 000 ungefär, så merparten finns i privata sektorn, och av dem är väldigt många i näringslivet, väldigt många i produktutvecklingsföretag eller tjänsteföretag. Mm. Och där finns det ju en enorm press. Alla vet att AI är nyckeln för att kunna ha konkurrenskraft. Det pratas Sverige AB, och det pratas även om att minska belastningar, att hinna med och få gjort det man behöver göra. Men där ser ju, alltså, tillgången är god, mer kanske bättre på tillgång till verktyg än tid att använda dem. Mm. Och vi ska veta om det, att i den här sektorn så skapar man kunskap medan man jobbar. Väldigt mycket av det man gör görs för första gången i världshistorien. En ny typ av produkt, en ny typ av tjänst. Och där är man lite i par med AI-utvecklingen. Så man vill testa nya verktyg för att göra nya saker för att effektivisera sitt arbete. Och det där är en enorm kapplöpning mellan verktyg och det man skapar med dem. Mm. Antares, som jag vänder mig till dig och Per här står för någon slags spets bland ingenjörerna, och du nu får tänka dig utifrån en bredd av hela den brokiga stora svenska arbetsmarknaden. Vad tänker du? Hur får vi fler att testa? Ska man få fler att våga ta med sig verktygen till jobben, eller be om att få rätt verktyg av sin arbetsgivare kanske ännu hellre? Ja, alltså det jag tänker på när jag lyssnar på det här, det är ju liksom, och jag ska alldeles strax också kommentera skillnaden i de olika socioekonomiska grupperna, hur det här slår mellan också kvinnor och män. Men det stora tycker jag blir så himla tydligt här, att det handlar om att vi måste se till, och då menar jag både samhälle och arbetsmarknadsparter, att den här kunskapen når ut till alla. Så jag tror att framgångsreceptet för Sverige generellt är att skapa bredd i kunskapen, och kanske inte att vinsterna ligger liksom inte i spetsen utan i bredden faktiskt. För att ju fler som, och det betyder ju också varför jag säger så, det är för att jag tror att vi har ju ännu inte sett jättestora produktivitetsvinster av AI, inga alls faktiskt, utan det är ju fantastiskt verktyg absolut, men just nu så gör den oss mer effektiva, och den kan göra kombinera massa data som redan finns. Det är det som är poängen med generativ AI. Men vi kan ännu inte se nya industrier, nya innovationer, nya produkter som vi ingen aning om att det liksom finns, va? Tjänster som ska designas som vi inte har en susning om idag. Så jag tror att vila i tilltron på att om vi ger AI som verktyg till fler, då kommer vi egentligen få se de stora vinsterna på sikt. Mm. För vad vi idag skördar, det är i stort sett vinsterna av det som vi gjorde tidigare med hem-PC-reformer, bredbands liksom, uppkopplingen brett ute i samhället. De vinsterna kammar vi ju hem idag, skulle jag vilja säga, med företag som Spotify och Minecraft, alla som satt och latchade och lekte med, som inte hade en aning om att liksom Minecraft, alltså vem kunde gissa liksom. Så att jag tror att framförallt att vi ser till att den här kunskapen förs ut brett till alla grupper i samhället. Det tror jag är den största samhällsvinsten på sikt ligger. Ja, och då kommer vi in på det här med tillgång, som jag tänker är ett viktigt tema. Och du säger, för Sveriges Ingenjörer så handlar det också om tiden att hinna. Att du pekar på behovet av det breddinförandet. Samtidigt så har vi lite skepsism som vi ser i siffrorna. Och du lyfte också Antres det här med könsaspekten. Och det var lite sådana skillnader i datan från SOM. Så jag slänger ut den här frågan brett. Är det så att det är tillgängligt för alla oavsett kön, bakgrund, ålder?
Vill du börja, Nina? Så jag vill ju hävda att det finns ju generativa AI-verktyg som är tillgängliga för alla. Det finns ju konsumentverktyg. Våra lösningar heter Copilot, men det finns ju väldigt många olika lösningar. Det finns ju både för konsumenter, så att vem som helst kan komma igång i hemmet att lära känna, lära sig prata och så vidare. Sen finns det ju tjänster som är mer lämpliga för företagsverksamhet. Och det är viktigt att separera och förstå de olika tjänsterna. Det finns tillgång till för alla och alla scenarion, men vi kanske inte har förklarat dem tillräckligt väl. Och på temat det här med kön så skulle jag bara kunna ta en liknelse som jag tycker ändå är lite spännande. Det är, jag jobbar mycket med arbetsplatserna. Vi har ju kategoriserat den här frågan mycket som en arbetsplatsfråga för att det påverkar sättet vi arbetar. Och när vi har haft dialoger kring arbetsplatser har det faktiskt varit väldigt kvinnodominerat i många, många år. Väldigt mycket kompetens sitter där. Sen säger vi AI på arbetsplatserna. Och då ändras demografin i rummet markant. För det finns en perception, oh, det där var nytt, det där var läskigt, det där är IT som håller på med, va? Och vi tappar arbetsplatskompetensen som har varit på många forum, event etc. och byts ut mot en mer teknisk målgrupp. Och det tycker jag är en varningsflagga. Så vi behöver både känna till men också säkerställa att vi välkomnar alla och förstå när kan du använda vilket verktyg, vad är lämpligt och hur kommer du igång? Precis, så du gjorde ju kopplingen här till när internet kom och liksom hur det togs ut i samhället. Men exakt, vi har ju på SOM-institutet följt många olika typer av tekniker och det brukar se ut så här i början att det är männen som tar till sig det snabbare. Men då kan man ju tänka att skillnaden jämfört med AI jämfört med andra tekniker, när man kollar på antalet användare som började använda ChatGPT, ingen annan teknik har ju slått så snabbt, så hårt tidigare. Så kanske att det är ännu viktigare nu att man försöker jämna ut de här skillnaderna snabbt också, så att inte kvinnorna riskerar att hamna efter. Det finns ju inom teknologi där man pratar om first mover advantage, liksom att de som börjar använda det, som blir bättre på det snabbt, de får också en stor fördel. Så här tycker jag det är väldigt viktigt för arbetsgivare och fackförbund kanske till exempel att så här visa på att det går att använda det här för alla. Liksom. Det är inte raketforskning. Ja, men det här är lite om vilka grupper som kanske riskerar då att hamna efter i utvecklingen och effekter då som du, Nina, pekade på från Work Trend Index. Vad det kan ha för konsekvenser för individen. Vad ska man göra då för att se till att vi får den här breda inkluderingen från fackförbund, arbetsgivare, ett man i en bred bemärkelse, samhället kanske. Vad är det som behövs? Vi har ju gått ut och erbjudit nu utbildningar till 250 000 svenskar. Så finns det öppna AI-utbildningar som man kan gå och ta del av. Det är ett av de aktiva sakerna som vi gör. Men jag skulle säga att det här är väldigt mänskligt att säkerställa att man bjuder in. Vi går ut och pratar till de som riskerar i utanförskap. Och nu pratar jag inte liksom oss som Microsoft utan oss som individer. Att vi alla behöver säkerställa att den kunskapen vi sitter på delar vidare. Och inte bara i de nätverken vi brukar befinna oss. För det är också lite det här med vilka som brukar gynnas, vilka som brukar få information. Det brukar sitta mycket nätverksbaserat. Att våga söka utanför. För det här är någonting vi behöver för Sveriges skull. Och lite som du var inne på där, Andreas, också, det här med att det vi skörde ju frukterna idag för det vi investerade i förut. Vi behöver göra det här och det behöver inte vara så läskigt. Och jag tycker det är någonting som jag ändå ser väldigt ofta, att när vi inte förstår någonting, då är det läskigt. Och genom att bjuda in fler, att känna sig välkomna, förstå, navigera, veta hur man promptar till exempel. Det är ju ett nytt ord i den här generativa AI-eran. Att inte tänka sökord utan be om utkomster. Det är ju prompting. Men alltså, vi behöver bara göra det och sluta prata om det. Yes. Vad tänker du, Atte? Ja, nej, ja, det finns ju mycket att tänka kring det här. Du nämnde att det är oftast då kvinnor och låginkomsttagare som känner en viss skepsis. Jag tycker att det visar att vi har gått igenom, jag tror att det var Marcus du visade, att tidigare tekniska skiften har ju tidigare också gynnat superanvändarna, superusers. Och jag tycker att AI, nu kliver vi liksom in i ett nytt tekniksprång igen och vi ser ytterligare liksom att klyftorna mellan de som inte får och inte har och de som får ännu mer, liksom ökar hela tiden. Så det sätter enorma, precis som du var inne på, Marcus, krav på arbetsmarknadsparter och politiken att kunna fördela både kunskap och produktivitetsvinsterna som komma skall. Så det är
det är jätteviktigt att vi inte får den här jättestora klyftan igen. Det är väl det enda jag står. Och sen just att priset för omställning ska liksom vara i stort sett noll. Vi ska ha en A-kassa som verkligen är en omställningsförsäkring, och vi ska ha bättre matchning och utbildningsutbud på universitet och högskolor. Det finns en naturlig... Det finns mycket att göra där, för vi ska ha klart för oss en sak. Och varje tekniksprång så kommer det ju inte med någon naturlag att vinsterna fördelas jämnt eller kunskapen lika så. Va? Så att det här är ju saker som vi måste se till att det händer. Något som jag funderar på en del, det är väl det som har legat mig varmt om hjärtat under lång tid, det är just det jag ser som händer inte minst hos just kvinnor som uttrycker en större oro kring AI-frågorna, som också känner större maktlöshet. Och det är inte så konstigt om man tänker efter. Just nu utvecklas, designas produkter och plattformar och allt som vi använder av företrädesvis män i medelåldern i USA. Det är liksom, sorry, men ni är typ världens största företag. Och det är ju ett otroligt stort inflytande, ett manligt tankesätt och mycket perspektiv, kvinnliga perspektiv saknas helt enkelt när vi programmerar in och designar. Och vi kodar ju liksom in ojämställdhet i generationer framåt på det här sättet. Eftersom vi har ett otroligt just nu enukt utvecklingsperspektiv på våra framtidsprodukter. Så att det här har vi ju mycket att ta tag i, tycker jag. Och jag brukar ge, många har hört kanske talas om krockdock-exemplet till exempel. Ett klassiskt sånt exempel som visar på varför det här är viktigt. Mm. För det är väl inget problem om det är bra grejer som de plockar fram. Va? Jo, men det är faktiskt det, för det kan få enorma konsekvenser på sikt. Och krockdock-exemplet är ju, om jag bara drar det jättekort för er som inte känner till det, trafiksäkerhetsfrågan var jättehet på 50-talet. Man började använda krockdockor som var 177 cm långa och vägde ungefär 76-78 kilo. En typisk man då, dockan var kraftigt byggd i nack och axelparti. Det här blev en enormt krocksäkra bilar för män. Och så här fortsatte det alltså ända fram till 2011. Fattar ni? Från 50-talet fram till 2011, då börjar man använda krockdockor som hade liksom närmelsevis liksom en kvinnokropp med det axelparti och nackparti som vi har och de känsligheter i våra kroppar. Så att under den här perioden, man vågar inte ens räkna, det finns studier som har börjat liksom våga yppa de här säkerhetsaspekterna som visar att 73% av kvinnorna kvinnor globalt sett har haft en ökad liksom risk för allvarliga skador vid kollisioner. Vår dödsrisk har varit högre. Då har vi inte ens börjat prata om barnen, hörni. Så att det är klart att det här är jättedåligt att ha ett enugt utvecklingsperspektiv där vi inte bygger in inkludering och tillträde till innovationsverktyg och de nya tekniska verktygen och produkterna och plattformarna vi utformar. Så det här är en fråga om liv och död också faktiskt. Visst. För att bara accentuera. Ja, nej, men verkligen. Vad säger du, Per? För att också i det här tillgänglighetsspåret, vi har jämställdhetsperspektivet jättestarkt. Vad ser du bland dina medlemmar behövs för att frigöra liksom, ingenjörskraften hos er? Alltså, vi har ju en svaghet, kan jag känna på stående fot. Vi är inte alls duktiga på att förstå det här mänskliga behovet som vi försöker lösa med det vi tillverkar. Jag erkänner det rakt av här. Där behöver vi bli bättre. Och det är det som händer nu. Det är en förskjutning från att kunna hantverket att skriva mjukvara eller skapa en produkt till att förstå vad är det den här mjukvaran ska göra. Vilket mänskligt behov uppfyller den här? Och det behöver vi bli duktigare på. För förmodligen kan vi med något färre personer per produkt definiera vad vi vill ha ut av en AI. Och så måste vi också förstå vad som kommer ut, om det blev det vi förväntade oss. Och det kan vara kommunikation, det kan vara transport, det kan vara medicinsk teknik och allt möjligt. Men vi måste väl kunna definiera vad vill vi åstadkomma med det vi gör. Och det gör ju också att vi blir mer träffsäkra mot demografiska grupper eller de mänskliga behov som vi tror oss tillföra nytta till, som vi också kommer att tillföra nytta till. Så där behöver vi förbättra oss. Mm. Sen är väl ingenjören som personlighet kanske inte den bästa att göra det här, men här måste vi bli bättre på att liksom interagera med den som i slutänden ska göra nytta av det här. Och vi ska inte glömma att hos Nina sitter ganska mycket ingenjörer som har knoppat ihop det här bakom kulisserna. Så vi hänger ihop här lite grann också. Ja, visst. Även om det kanske inte är så mycket Sverige.
Men vad tänker du om framtiden då? Vad är viktigt att vi satsar på idag och gör för att Sverige ska, liksom, att vi ska kunna lyfta i de här globala rankingarna och liksom komma vinnande ur det här systemskiftet? Ja, det är jättebråttom och det är jättemycket. Ja. Vi måste ge tillfälle att... Jag menar alltså, bland mina medlemmar är det relativt enkelt. För om vi skulle titta i din, om vi skulle filtrera ut dem i undersökningen här skulle vi hitta mer positivism bland dem. Mm. Och jag säger att frigör tid och utrymme att verkligen förkovra sig. Och då kommer verktygen utvecklas tillsammans med det man använder dem till. Mm. Och det här, det vill säga, vi behöver liksom ha insikten att när vi gör saker som aldrig har gjorts tidigare i universum så är 80% av all kunskapsbyggnad det vi lär oss medan vi provar. Mm. Ny typ av fordon, ny typ av telekomsystem eller vad det nu är för någonting. Det är ju så vi bygger kunskap och det måste vi ha utrymme till. Sen finns det ett längre perspektiv, men det tror jag inte vi täcker idag. Men vad händer om 10 år när AI finns precis överallt? Hur ser arbetsmarknaden ut? Men det tror jag är föremål för en helt egen seminarium. Nej, det här låter ju jättespännande. Vad, liksom, jo, men, hur ser det ut där om 10 år? Vad är det vi betalar för när vi gör mänskligt arbete, apropå vad som kommer att försvinna? Om någonting kan göras på 60 sekunder av en maskin, eller 6 sekunder, varför ska vi då betala en människa för att göra samma sak? Mm. Och vi kommer ju omvärdera värdet av mänskligt arbete. Mm. Jag blir lite beklämd ibland när jag säger att AI kan hjälpa oss att skriva bra rapporter. Och så kan en annan AI hjälpa oss att läsa den här rapporten. Och en tredje AI kan tala om vad det är som är bra i den. Mm. Vissa tjänster kan ju göra samtidigt. Ja, alltså, ska du betala någon för att skriva rapporten och någon annan för att tolka den och en tredje för att göra analysen? Eller kommer det vara, vad blir värdet av arbetsmarknaden? Men det ligger nog en bit bort. Men det är sådana frågor måste vi som fackförbund fundera på när vi går i avtalsförhandlingar. Ja, verkligen. Verkligen. Jag tycker det är jätteintressant. Vi får köra ett seminarium om det också, helt klart. Nej, men jag tänkte faktiskt bara två snabba kommentarer. Och det är att du nämnde att unga var mer oroliga. Och faktiskt, det ser vi också i våra egna framtidssäkerhetsindex som vi tar fram varje år. Att unga hela tiden har varit mycket, mycket mer oroliga. Och har större, i och för sig också tilltro till att AI kommer ersätta deras jobb framöver. Så det är någonting som syns i, ja, även i våra undersökningar skulle jag säga. Och det tänker jag att det kanske inte är så konstigt. För att jag har sett nu under en väldigt lång tid, många med mig, att de som jobben som just nu försvinner i allt högre takt, det är typiska instegsjobb. Det är sådana förstagångsjobb och förstagångsuppgifter att sammanställa information, sitta i kundtjänst. Nu har vi 700 tjänster som försvann här i ett slag ganska nyligen på ett väldigt stort kundorienterat företag. Det andra, och vi ser speltestarbolag, då ersätter man helt med AI-tjänster nu. Speltestare är ganska vanligt instegsjobb också. Så att det är många instegsjobb som försvinner just nu. Och det är just de unga som drabbas. Och de drabbas, jag vill liksom, om man får uttrycka sig som en dubbelsmocka. Det är lågkonjunktur, du vet vilken sårbar grupp som är skör. Det är de unga. Och dessutom så just nu raderas i hög takt också deras arbetsuppgifter. Första gångsjobben. Så de måste vi hålla ett extra öga på. För det blir ju också lite grann att se över den långsiktiga kompetensförsörjningen. Så att jag förstår att kanske att de är oroliga, för de ser saker som inte riktigt har kon på. Sen skulle jag kanske vända på den här tabellen som du hade när det gäller liksom utifrån Frey och Osborne. De administrativa jobben som försvinner och så var längst ner så hade man ett tilltro att utbildning skulle vara liksom ofredat och väldigt mänskligt. Alltså jag skulle baske mig vilja vända på den där. För det jag har sett i början nu på året, vilka var det som stod ganska nakna och ensamma och överraskade i början, precis när generativ klättrade in på svenska arbetsmarknaden, om inte lärarna? Kidsen, de använder ju det här. Det tog jättelång tid. Hur ska vi stoppa fusket, nu pratar du om. Alltså det här var ju redan på mellanstadiet. Alltså ännu lägre när man använder de här verktygen innan lärarna fick korn på det. Att läxorna inte alls gjordes av ungarna utan av generativa AI. Och sen var, så det var ju en sak. Och universitet och högskolor brottas fortfarande med det, tror jag. Hur man liksom, hur ska vi examinera, hur har ändå fått arbetssätt? Och vad blir viktigt att lära, veta, kunna? Vi måste in AI i alla utbildningar, det är det som är bra. Så jag skulle nog säga, och sen också förstås potentialen som vilar i lärarna, yrket att använda det själva som ett arbetsverktyg för att effektivisera och kunna få tid över, kanske att fokusera ännu mer på barn och ungdomarna. Så att jag skulle vilja säga att där, jag skulle vilja verkligen vända på den där tabellen och säga att där som förändras mest och innehållet och arbetssättet är just nu väldigt mycket inom utbildning, skulle jag vilja säga. Mm.
Vad tänker du om det, Marcus? Att... Ja, men absolut, alltså, det stämmer ju. Jag är ju som sagt vid universitetet och jag märker ju hur folk pratar om det. Det här liksom, alltså, hemtentor och den här typen av grejer, det är ju bara att avskaffa det, för man kan inte ha det längre. Och det är också, alltså, något som jag tänker på mycket är att min upplevelse är att många på universitetet vill direkt gå till att men det här är fusk. Men man borde nog tänka om, vad är egentligen syftet med utbildningen? Att det är det som borde vara fokus. Om man lär sig på ett annat sätt genom att använda den här typen av generativa AI, stora språkmodeller, då ska inte det bestraffas. Men jag tror absolut att universiteten, skolor kommer stå för en stor omställning där man behöver verkligen tänka om, vad handlar det om? Vad ska vi lära oss? Hur? Är det okej att använda andra sätt? Mm. Och jag tänker också på de här attityderna och oron som finns, som finns tydligt utslag för i dina siffror där, i de breda lagren. Marcus, du var inne på det, att det finns ändå ett fönster här. Det är många som inte har bestämt sig, inte riktigt vet vad de tycker och tänker om de här frågorna. Vad kan vi göra då för att liksom, ta vara på det där fönstret och säkerställa att AI, att det blir en positiv kraft för alla och få den här breda? Ja. Jag tror att en snabb grej är att när det kommer till tillit och förtroende, då är transparens en av de viktigaste grejerna. Jag tror att det behöver finnas mycket mer öppenhet med hur har de här verktygen utvecklats, vad är de baserade på, var kommer den här outputen ifrån? Att det inte bara ses som en svart låda som det kommer ut saker ifrån. Så en sak som jag verkligen tycker att folk ska ta med sig är transparens. Det är det viktigaste för att kunna hämta hem folk och få dem att lita på det här. Mm. Mm. Det är en av de grundläggande komponenterna i ansvarsfull AI, som väldigt många av vi storbolag då jobbar med som grunden i hur tjänsterna utvecklas, med transparens, tydlighet, insikt så att man vet, och att man bjuder in att också titta på hur tjänsterna utvecklas och ja, att vi vet att det här möter våra förväntningar. Så att leta efter ord som ansvarsfull AI, men också ifrågasätta, förstå, tycker jag är jätteviktigt. Jag tänkte om jag bara skulle kunna få slänga in en liten tidigare på det här med vad det här betyder med generativ AI. Jag tror att vi behöver ta en djup diskussion för att fånga de yngre, för att se vad är morgondagens arbete etc. När vi har tittat på arbetsplatstransformationer sedan tidigare, så har det varit stora behov av att diskutera vad är egentligen arbete. Det såg vi efter pandemin också, när vi ändrade reglerna lite. Vart sitter vi? Hur ses vi? Hur vet vi vad är arbete? Det här är nu, kan vi tänka, en dialog vi behöver ta på steroider, att definiera egentligen. Oavsett om vi pratar skolan, de som kommer in, vad är vi ska göra. Vi har ju döpt våra tjänster till Copilot för att de ska understödja oss som människor, för att vi ska kunna fokusera på den mänskliga kraften, vår kunskap, och att det här med att prata med digitala system, att det inte ska bli vem är bäst på det digitala och inte, utan så här, jag kan säga, ja, men kära system, uppdatera det där, eller hjälp mig dra ut det här och hitta det och så vidare. Så det finns ju en enorm möjlighet att demokratisera här, om vi får med alla på tåget och bjuder in. Men vi måste ha diskussionerna. Vad är arbete? Så att vi inte har någon som känner, fuskar jag nu? Eller inte? Är det här okej? Och i förlängningen har vi också sett väldigt många organisationer som har gjort 4 dagars arbetsvecka. Det skulle vi effektivt kunna göra också med de här nya sätten att arbeta på. Att lämna tillbaka tid till anställda också. Och det här är ju någonting som har visat väldigt fina resultat för sista raden också, för alla som oroar sig över, nu säger jag, 4 dagars arbetsvecka. Mm. Den är några steg framåt här, men det är definitivt, vi ritar om ramarna när vi har ny teknik. Och det är bara att titta, industriella revolutionen och egentligen alla nya stora teknikskiften. De som lutar sig in, de vinner. Och de som inte lutar sig in, vinner inte. Ja, men arbetstidsfrågan, det är avtalsrörelse här alldeles strax. Jag ser Per, liksom, han har head in the game, eller vad säger man? Liksom. Ja, men produktivitetsvinsterna, hur ser vi till att de också kommer alla till del? Jag tror att det kommer bli en väldigt viktig fråga för den breda acceptansen, att liksom att det här inte bara är någonting som går till arbetsgivarnas vinster och effektivitet och produktivitet, utan att man också ifrån arbetskraften känner att ja, men det här är ett skifte som också gynnar mig.
och som gör att jag får det bättre på min arbetsplats och jag också får liksom ta del i det här i form av arbetstidsförkortning eller högre lön eller sådär. En spaning. Vill du kommentera någonting om arbetstids... Nej, men absolut. Jag kan gärna tänka mig 4 dagars vecka med 5 dagars lön, men den kan vi återkomma till. Ja. Men egentligen så att vi går ju... Vi går ju från att belöna antalet nedtryckta tangenter till antalet briljanta formuleringar när man egentligen ska ut någonting. Va? Och belönar man det så är inte tiden det väsentliga, utan det är resultatet som är väsentliga. Mm. Och det är många som redan idag jobbar så. Som inte ens har reglerad arbetstid, utan bara mäts på vad man får ut för innovationer. Mm. Och det är ju helt i linje med nya sätt att jobba. Mm. Varsågod. Ja, absolut, jag instämmer till fullo. Jag vill bara nämna ytterligare en utmaning som vi står inför också. Du nämnde ansvarsfull AI, du pratar om vikten av transparens och då gör jag kopplingen till vikten av också integritet på våra arbetsplatser. För digitala avtryck och spårbarhet ökar ju. Och för att få den här tilliten på våra arbetsplatser till tekniken inte minst så handlar det om att dra nya gränser och nya diskussioner på våra arbetsplatser. Och det är ju liksom integritet på våra arbetsplatser i en tid av AI. Det är en av de viktigaste liksom fackliga frågorna, eller överhuvudtaget samhällsfrågor faktiskt. Mm. Hur våran data sparas, används, hur vi spåras och övervakas och vilka konsekvenser det kan få. Så det var väl mycket, mycket liksom ett medskick till ytterligare kommande seminarium då. Vi får stå kvar här idag. Tack. Ja. Nej, men så att det finns många aspekter som kommer med det här. Ja, nej men verkligen. Och just det här med att man efterfrågar reglering, man känner en oro och så. Tydligt i SOM-institutens siffror, 56% vill se en tydligare reglering. Du lyfter integritet här, Ann-Therese. Och här, jag föreställer mig, här finns det någon form av balanstrick man behöver lyckas med. Att liksom å ena sidan bejaka, släppa lös den här innovationskraften, säkerställa att vi kan jobba på toppen av vår kompetens och liksom få ut det mesta. Och samtidigt slå vakt då om viktiga mänskliga värden, personlig integritet, att liksom slippa integritetskränkande övervakning och sådär. Hur är det möjligt att hitta en balans i det här? Kan vi göra liksom båda delar? Är det mer reglering som är svaret? Och vad, liksom, hur hittar man den där gyllene punkten? Jag tycker väl absolut att det är förenligt. Att det är ju bara att titta på tjänster som är uppbyggda på ett ansvarsfullt sätt. Reglera så att det blir ansvarsfulla tjänster, så att alla blir det egentligen och har rätt förutsättningar. Men det finns väldigt många, och inte bara våra. Det finns redan väldigt många tjänster som man kan komma igång med, både som konsument och hemma eller på jobbet. Mm. Men vi måste kanske utbilda människor i att ställa de frågorna parallellt med att jag välkomnar i alla fall regleringar. Jag tycker det är jättebra när någonting går så här fort. Mm. Ja, jag har lite annan åsikt. Jag tycker reglering är jättesvårt. Jag träffar ganska mycket politiker och min upplevelse är att den tidsskala de jobbar i innebär att man slänger gärna en våt filt över något som ännu inte finns. Det vill säga vi ingenjörerna rör oss med ett helt annat tempo. Vilket innebär att när man börjar reglera för tidigt så kväver man möjligheter. Man borde kanske reglera mer när man har specifika behov av att reglera. Men det är ju inte så politiken funkar. För det är en ganska långsam koloss. Så jag har ingen lösning på det, men det finns en besvärande skillnad i tempo mellan politiska beslutsprocesser om reglering och tekniska processer om produkter och tjänster. Och de där är väldigt svåra. Så jag tror att man kan nog egentligen bara reglera ytterligheterna. Sen kommer vi inte att vilja ha för mycket detaljreglering, för då kommer vi inte att komma före någon annan världsdel i Sverige eller Europa, tyvärr. Och det är kanske en konversation att ha också, hur vi navigerar här på bästa sätt så att vi kan hantera risker på ett bra sätt men inte bromsa innovation. Ja. Vi kanske inte behöver titta på hur vi alltid har gjort saker i form av regleringar också. Det kan hitta snabbare vägar, nya sätt att jobba med saker också. Visst. Slänger in ett slag här också för partsmodellen som ju också är ett fantastiskt sätt just när det kommer till de här arbetsplatsnära frågorna i alla fall. Det är ju alltid en fråga som vi på Futurion bär med oss.
Hörrni, det märks att, ja, men inte minst när man kommer till de här frågorna om reglering eller inte, vilka värden är det egentligen som vi håller på att värna? Och vad är det som är viktigt? Och vad är det liksom, vi står, jag skulle sammanfatta och säga det, att vi står ju inför och mitt upp i ett stort skifte. Vi vet inte riktigt vart det tar oss någonstans, men längs med vägen, medan vi bygger rälsen samtidigt som tåget tuffar på, så är de här samtalen otroligt viktiga för att få korn på vad som är det unikt mänskliga och hur vi vill ha det framåt och kanske få fatt i de här ytterligheterna och då kroka arm med politiken och att ta människors oro på allvar och samtidigt se det här möjlighetsfönstret då av att många fortfarande inte har bestämt sig. Utbildning, bred tillgänglighet och tillgång tror vi på som nycklar. Skulle ni skriva under på ungefär den? Absolut. Ja, men hörni, stort tack till er. Och nu vill jag också tacka er som har följt den här sändningen digitalt. Samtalet fortsätter, får vi väl ändå säga. Fortsättning följer. 2 år efter ChatGPT så står vi här och det finns saker som vi fortsatt behöver prata om. Så tack så mycket till er som har följt sändningen digitalt.